Bookshelf tour, yay! Ja, precis. Jag hade i alla fall tänkt göra en liten bookshelf tour. Jag har två bokhyllor, hade bara tänkt göra på en nu. Och det är den roligaste bokhyllan, i alla fall som jag tycker. Och jag hade... Det här är alla mina pocketböcker. Nej, det är inte alls det, men de står här uppe för de fick inte plats här nere för det blev fullt på de andra hyllorna. Så jag flyttade upp dem hit, fick städa lite först och jag är inte så bra på alla rent. Så nu börjar vi. Cykla Panta och rädda en isbjörn av Jörn Spelander. En bok om miljön. En gång av Margaret Wilde. Den jag var av Meg Rossoff. Tumman hand av Thomas Lagerman Lundme. Järnkonungen av Julie Kagawa. Härlig och blöder av Jenny Jägerfeld. Vampire Diaries, uppvaknandet och kampen av L.G. Smith. Jag börjat i den, bara läste bara första, tyckte inte det var så jättebra. Vampire Diaries, vreden och återkomsten av L.G. Smith. 14 år till salu av Caroline Engvall. Dandy av Andreas Karlsson. Vara Alaska av John Green. De kom från norr av Jackie French. Livet på en kylskåpsdörr av Alice Kippers. Eller något. Att kissa eller inte kissa, Jake Matthews av Luisa Playa. Om jag stannar av Gail Forman. Jag finns, Maja Maria Henriksson. Tillsammans av Denise Rudberg. Janisen Magnifika av Johanna Nilsson. Ett hål om dagen av Louisa Char eller någonting. Syskonen Baudelaires olycksaliga liv, en olustig början av Lemony Snicket. Tiara och Dr. Martens, en prinsessa dag på ett, alltså. Spotlight, Cher, Till er tjänst av Meg Cabot, de fyra första i en prinsessas dagbok. Sen har vi Hungerspelen av Susan Collins som jag faktiskt håller på att läsa nu. Jag började igår kväll, har typ kommit 10 sidor eller något. Besatt av Anne Cassidy. Och 13 självarför av Jay Asher. Sen har vi lite andra böcker här i min hög. Det är Frukt och bärkakor som jag har pratat om förut. I det här trädet av Katarina Kjäri och Per Nilsson. På spaning med Hedvig. Av Hedvig Ljungar. Sju sorters kakor. Yay. Svensk synonymordbok och Nordstedts svenska ordbok. De fick jag i försenad födelsedagspresent av min farmor. Sen går vi ner här till den här lilla hyllan. Här har jag en hel del inbundna böcker. Här uppe har jag lite papper, de kan vi ta ner. Det är typ P. Hagmars autograf. En liten så här. De första 30 sidorna i den här boken och Alexander Gordon Smiths autograf. I alla fall. Här har vi de två första i Sebastian Dark-serien. Jag kommer inte ta ut dem innersta för att det blir lite konstigt om man ska ställa in dem sen ändå. I alla fall Slaget om Keladon av Philip Caviney. Sen Kapten Calenestras skatt av Philip Caviney. Det finns alltså en till den här serien. Sen har vi Tornrummets hemlighet av Niklas Jans. Har jag inte läst. Och sen har vi mina bokmärken här nere och min björn och de bara ligger i vägen. Så jag ska försöka flytta på dem. Här har vi Fyra dagar, fyra nätter av Morgan Matson. Som jag trodde var en kille först. Sen har vi Magi. Första boken i serien om Septimus Heap av Angie Sage. Sen har vi Piratica och Piratica 2 av Tanith Lee. Oh, ja. Sen har vi Om jag kunde drömma av Stephanie Meyer. När jag har din röst, Djuret av ett hjärta, Så länge vi bara andas, Twilight-sagan, den officiella illustrerade guiden och Returners andra liv av Stephanie Meyer. Sen kommer vi över på Vampire Academy här. Då har vi Törst och alla ser likadana ut så jag kan bara visa första. Fruset blod, skuggskytt, luftet, andelskraft och yttersta offret av Richard Mead. Har inte läst sista men vill. Såklart. Sen har vi Vad mina vänner inte vet och Vad min flickvän inte vet av Sonja Soans, skriven i diktform. Sen har vi lite godis kvar här från bokmässan. Och min lilla engelska flickobok och en liten bruksanvisning för livet i tonåringen. Sen har vi hela min sen har vi alla böcker i Harry Potter-serien i inbundet på svenska. De behöver jag nog inte gå igenom. Det är i alla fall alla dem.
Sen kommer vi, just jag glömde säga att mina böcker är ordnade efter storlek, eller höjd så. Sen kommer vi ner till mina engelska böcker, för mina engelska böcker står för sig själva. Här har vi City of Bones, City of Ashes, City of Glass, City of Fallen Angels av Cassandra Clare. Har ännu inte läst City of Fallen Angels, men planerar att göra det innan City of Lost Souls kommer ut i maj. Sen har vi Anne and the French Kiss och Lola and the Boy Next Door av Stephanie Perkins. Måste skriva en recension på den här boken. Sen har vi Miss Peregrine's Home for Peculiar Children av Ransom Riggs. Isle of Swords av Wayne Thomas Batson. Born at Midnight och Awake at Dawn av C.C. Hunter. Sen har vi en liten rolig bok här, Djupa hav. Någonting, faktabok typ. Den är på svenska. Sen har vi The Duff av Cody Keplinger. The Summoning av Kelly Armstrong. Eller? Ja. Night on Terror Island av Philip Kevany. Tyckte inte det var så jättebra. Angel av L.A. Weatherly. Beautiful Creatures av Cami Garcia och Margaret Stoll. The Lying Game av Sarah Shepard. Hon som har skrivit Pretty Little Liars, ni vet. Sen har vi The Empire Academy på engelska, den första, och sen Last Sacrifice också. Jag gillar de här, jag har bara de två första. Sen kommer mina svenska böcker igen, där är lite konstig ordning. Och där har vi då Vad varje svensk bör veta. Jag älskar den här boken. Johnny Depp av Nick Johnstone. Och sen har vi Massor av choklad. Sen kommer vi vidare här på lite mer, ja, skönlitteratur då. Piraternas fånge av Emily Diamant eller något. Det var lite mörkt här borta i hörnet, tog jag. Makalösa MacMoody's monstruösa memoarer av Ahmet Zappa. Också Pollock, Det sista hoppet av Anne Plichotta och Sandrine Wolfe. Hungerspelen, den samlade, ni vet den, av Susan Collins. Cirkeln av Mats Strandberg och Sara Bergmark Elfgren. Den här har jag faktiskt fått signerad. Yay. Sen har vi Boktjuven av Marcus Susak. Ögat över månskäran av Libba Bray. När jag vaknar finns du inte av Cat Patrick. Och Bara inte du av Katarina von Breda. Sen har vi också Emma Moréns dubbla liv av Barbara Wors. Och sist i den här bokhyllan är Glashuset av Rachel Kane. Så det var allt jag hade i den här bokhyllan. Men jag har en bokhylla till. Så den kommer väl kanske någon gång senare. Någon gång, ni vet.